Ove Jansson är en av Nordens mest kända barnboksförfattare. Hon skrev flera sagor och böcker, bland annat om ett vitt snällt troll som kom att bli känt över hela världen. Plötsligt tog Mumintrollet sin mamma hårt i armen. Titta, sa han. Han var så rädd att svansen stod rätt ut. Ur skuggorna bakom en trädstam stirrade två ögon mot dem. Tove skrev inte bara sagor. Hon var också konstnär. Och förutom sin konst målade hon bilder till sina sagor. I den här filmen ska ni få veta mer om författaren och konstnären Tove Jansson samt höra spännande stycken ur några av hennes sagor.